Karl Sune Rudolf Andersson låg på sängen och funderade. Håkan stukade stortån för en månad sedan, tänkte han. Det ska jag fira med ett party. Mina partyfixartricks. Kom ihåg att bjuda gäster. Tjejer gillar dans. Leta fram några bra skivor. Annars blir det bara pappas hopplösa partymördarmusik hela kvällen. Glöm inte att laga god mat. Pizzor funkar alltid. Ju fler desto bättre. Ta reda på vad gästerna gillar för mat och musik. Det kan vara bra att veta. Lek ryska posten. Den bästa pusslek som finns. Mamma och pappa är en plåga på party. Jag borde komma på ett sätt att fixa föräldrafritt. Sugen på bio. Sugen på gratisbiljetter. Ring inte 0011 35467 utan ring 0997. Då kan du vinna. Sugen på bio. Sugen på gratisbiljetter. Ring inte 0011 35467 utan ring 0997. Då kan du vinna. Sugen på Om du vill ha min macka, så måste du ge mig något annat istället. Radio Lingonskogen, vem är det jag talar med? Hej, det här är Sune. Jag hör att man kan vinna biobiljetter. Grattis grabben, biljetterna är dina. Du kan hämta dem på bion. Tack radiogubben. Är du glad att du vunnit biobiljetterna? Jätteglad. Men jag skulle vilja vinna lite pengar också. 30-40 tusen sådär. Går det? Då säger vi tack för samtalet och slutsiffra 8 kan... 100 kronor då? Du får inga pengar. Lägg på luren. Ja. Tack och hej, surgubbe. Jocke Fröberg, luren. Hej Jocke. Vad ska du göra ikväll? Jag vet inte. Kanske spela tv-spel eller sova. Nej, du ska på part hos mig. Det kan jag väl. Kommer Sofie? Tänk du inte bara på tjejer. Vi ska lyssna på musik också. Det låter kul. Då vill jag headbanga.
Ja visst, du får ruska till skallen ploppar av halsen. Jag bara inte spela massa tönt musik. Vad menar du med tönt musik? Ingen farfars musik med långsamma trummor. Det kallas tryckare. Och det ska man ha på partyn. Jag vet att du gillar sånt. Men vad ska vi mer göra? Vi ska äta pizza. Du gillar väl pizza? Pizza är vrålgott. Tycker jag med. Men min syrra och hennes låtsasgubbe har druckit upp all läsk. Syrror i pest. Jag är trött. Kan inte du hjälpa mig att få partyt roligt? Ja, jag kan ta med mig läsk. Schysst. Pizza och läsk passar ihop. Jag tror partyt blir stenkul. Tänk om jag bjuder för få gäster. Det är ganska bra att vara 3 killar och 3 tjejer. Det var vi i alla fall på mitt party. Vem tycker du att jag ska bjuda? Jag kan ta med Andreas. Då blir vi 3 killar. Jag ringer honom nu. Hej då. Hej då. Tja, det är din bästa kompis. Jag tänkte bara tipsa om en jättegod grej att ha på pizzan. Prova ananas. Mamma? Har du funderat på en sak? Vadå? Vad menar du, Sune? Att det skulle vara skönt att bada. Jag har hällt upp vatten. Du tänker på din trötta mamma, Sune. Absolut. I badkaret kan du vila länge. Men jag som har så mycket att göra. Jag hjälper dig. Åh, tack Sune. Du är snäll och osjälvisk. Då tar jag ett bad nu.
Ja, Andreas mamma här. Jag ville bara säga det att Andreas kan inte äta ananas. Han får gula prickar i pannan då. Byte kommer aldrig mer igen! Podd ska bli världens bästa. Jaså, det tror du. Och jag har 2 biobiljetter till mamma och pappa som de kan hämta ut på bion. Det kan de ju behöva. Kan inte du hjälpa mig så att de kommer iväg? Ja visst, inga problem. Dra ditt kryp! Jag måste komma på ett sätt att lura iväg den där bakterien i Annas rum. Ja, alltså låtsas gubben med svettlukt, tänkte Sune. Du får absolut inte vara med på partyt. Då skvallrar jag för mamma. Okej, men du vet att det är på egen risk. Det är väl inget som är farligt med party? Jo, Jocke kan en trollformel som gör att små pestbrorsor kissar på sig. Hjälp, jag vill inte vara med. Gillar du också modelltåg? Modelltåg är dödsball. Jag älskar köpa nya grejer till min järnväg. Jag tror att du använder dina pengar till moppar och blommor åt min syrra. Jag sparar min månadspeng. Tåg kostar skjortan. På Leifs lek och hobby, där säljer de lok för halva priset. Schysst, då åker jag direkt. Ja, du kan ju få låna den där skivan till partiet om du vill. Ja, det är Anna. Ja, hej Vivi! Rota inte i mitt rum. Ser inte du att jag pratar i telefon? Krokodiltemme gör Lagerfeldt. Hej, vad gör du? Jag tämmer krokodiler. Och du? Jag planerar ett party. Vadå? När då? Hur då? Vadå? Berätta! Vadå när då? Hur då? Det är bara ett vanligt party.
med musik och sånt. Jag kommer. Och jag tycker att partyn ska krylla av musik, krokodiler och självklart mängder av spindlar. Mycket musik och mycket dans. Förresten, apropå dans, jag kan en jättehäftig djungeldans. Men bara ett problem. Man kan bara använda den till vissa låtar. Är det en slags tryckare? Inte riktigt. Nu ropar krokodilerna. Ciao! Hej då! Hej, det är Sofie. Hej, det är din drömprins. Hej, Rodney. Nu var du inte rolig. Det tycker jag. Vet du vad jag gör? Jag bakar en russinkokong med vaniljsmussel. Vanilj. Det brukar du lukta. Sune, det är du som är min drömprins. Du ska inte vara med den där Rodney ikväll. Utan du ska komma på fest hos mig. Min sockernos. Okej, jag går ut med Rodney en annan kväll. Och vet du, jag har fått en ny skiva. Är det Julio? Nej, det är Baby Brothers. Baby Brothers? Är inte de som sjunger Love, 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 this time in motion? Visste du det? Förresten, ska jag äta middag innan jag kommer? Nej, det behövs inte. Jag fixar mat. Vad vill du ha? Pizza är gott om det är rätt grejer på den. Jag kan laga pizza själv. Det kan jag också, men en gång gjorde jag pizza med korv och det blev jätteäckligt. En gång gjorde pappa pizza av gamla skorpor. Det smakade pyton. Gissa vad jag tycker är godast. Gissa! Om du är min drömprins borde du faktiskt veta. Kanske räkor? Det är så romantiskt. Nej, tomat! När du är med mig får du bara sånt du gillar. Du är en äkta tjejtjusare. Tack. Jag gör mitt bästa. Sune, du har väl tänkt på att när man ordnar party måste man vara artig och snäll? När man har party, då måste man bjuda många gulliga tjejer. Jag föredrar en kille som är med en tjej. Jag menar att det är kul med flera tjejer på partyt. Då tar jag med mig Sara. Hej då! Hej då! Ja, den där skivan kan du också få låna om du vill.
Du har inte glömt något? Pappor glömmer aldrig. Pappor glömmer visst. Var är min skiva? Vilken skiva menar du? Du vet vad jag menar. Menar du den där jag kanske har lånat? Kanske! Jag vet att du har min skiva. Ja, ja. Varsågod och tack för lånet. Hej, det är Ketchup. Har tomaten ringt? Helst skulle han ringa senapen. Jo, en sak till. Med tomater. Jag kan inte äta tomater. Då blir jag sjuk. Du, Sune, har du sett min tidning? Fixar farsan Södersjöldmagasin. Där är den ju! Nu ska jag gå ut till boden och snickra ihop min fantastiska uppfinning.
Söta Sune. Rodney Labansson tycker att det är mesigt att dansa tryckare. Jag håller med. När jag var på kalas hos Anna, min granne, dansade jag jättemycket. Hon hade urbra poplåtar. Puss, Sofie. PS. Vet du att Jocke hatar två saker? Det ena är en banan och det andra är en annan banan. Kul va? Mina partyfixartricks. Kom ihåg att bjuda gäster. Tjejer gillar dans. Leta fram några bra skivor. Annars blir det bara pappas hopplösa partymördarmusik hela kvällen. Glöm inte att laga god mat. Pizzor funkar alltid. Ju fler desto bättre. Ta reda på vad gästerna gillar för mat och musik. Det kan vara bra att veta. Lek ryska posten. Den bästa pusslek som finns. Mamma och pappa en plåga på party. Jag borde komma på ett sätt att fixa föräldrafritt.
Du får absolut inte spela några skivor före festen. Jag kommer nog hinna få huvudvärken då. Tack, tack. Tja Sune, nu är jag här. Hej, vad kul med party. Tja, vad är partyt? Hej Sune. Hej, Jocke sa att jag fick komma hit på party. Har du det trevligt? Det beror på vem som pratar med mig. Men man ska ju inte bara prata. Man ska äta också. Det finns inte så värst mycket som är gott. Men vad är din pestmat då? Ost är urpestigt. Vad gillar du för mat då? Banan, det är jättegott. Bra ös, va? Ja, det skulle inte skada om det var annan musik. Vadå? Den är ju bra att dansa till. Ska man dansa så ska det vara annan musik. Du tycker att all musik är dålig. Det är inte alls det. Bara hårdrock i kass. Vi kan ju ta något annat snart. Du är schysst du, Sune. Ska vi dansa? Till den här apmusiken? Säg det inte högt. Min farsa gorillan kan höra. Okej då, jag lovar att vara tyst om det. Ska vi dansa? Pratar du verkligen med mig? Självklart. På fester är egentligen man mot alla flickor. Okej, äter mina tår bara.
Hej Sofie. Hej Sune. Kolla, jag har två ringar i fickan. Wow, vad kul. Du kan få en om du vill. Och Sune, då kan vi förlova oss. Jättepussis. Åh, vad jag är lycklig. Wow! Men vilken bit ska jag få käka? Varsågod och smaka på en ananaspizza. Underbart! Sån här pizza får du nog inte ens upp i himlen. Vad gott! Vilken bit är min? Skulle det kanske smaka med en röd och elegant tomatpizza? Gud, jag tror jag dör av lycka. Det är min favoritpizza. Får jag någon pizza någon gång? Eller ska jag ta en tugga på bordet? Vad sägs som en mättande och fascinerande korvpizza utan mos? Vanlig tråkig pizza. Vilken bit är till mig? Eller det kanske inte räcker till mig. Vad sägs som en mättande och fascinerande korvpizza utan mos? Åh, vad gott. Jag blir så lycklig så jag blir ledsen. Vad ska jag äta för något trams? Vill du ha en härlig bananpizza? Vilket kanonparty! Det här är det godaste jag vet. Ja, nu kanske det vore på sin plats att ta en tango på dansgolvet, eller hur Sune? Vad tycker du om festen, Alva? Den är väl okej, fast jag tycker det är lite för lite insekter. Vilken tur, för jag har hittat en spindel. Wow, underbart bra. Kan den dansa? Ja visst, ni kan sjunga dina favoritsånger också. Då kan du sjunga hårdrock, va? Jag älskar hårdrock. Jag tror att spindeln gärna tar sin sving om. Självklart, det vill väl alla spindlar. Nu ska vi rycka ryska posten. Sune, du börjar inne i garderoben. Är det den? Vad vill du göra? Handtag, famntag, kyss eller prutt? Åh Sune, dina fladderläppar är lika goda som lördagsgodis. Är det den? Fy. Är det den? Vad vill du göra? Handtag, famntag, kyss eller prutt? Det här var kul. Lika kul som att dansa till dansbandslåtar. Är det den? Fy. Är det den? Vad vill du göra? Kul Sune. Du och jag är verkligen kompisar. Du får låna min nya teknoplatta. Är det den? Är det den? Vad vill du göra? Handtag, famntag, kyss
eller prutt? Det här var ju roligt när jag stängde din pappa i torkskåpet. Ska vi dansa? Musiken är inget fel på i alla fall, men... Ja, men då garanterar jag en stunds glädje. Jaha, ja. Ja, då kör vi då! Vilken kul fest! Hej då! Askul party, Sune. Jag gillar det. Vi ses. Jag tror det här var himla roligt. Hej då! Det här var jättekul! Hej så länge! Ska vi dansa? Till det här skräpet? Ja. Sen kan vi ta en shottis med soppinken också. Sluta, den här dansen uteblir på grund av skrattanfall. Det blev ju ganska kul till sist. Ordna party oftare. Hej då! Det
det här var ett sånt suveränt party att det bara kan vara en proffsig festfixare som anordnade. Wow! Nu kommer beviset på att Sune inte varit en partypajare utan en partyfixare. Hans hjärna har inte ordnat ett hjärnsläpp utan en belöning åt Sune. En fantastisk dröm! Mm-hmm.